Put him in a ball cup, my dude. Ja, mina vänner, då är vi redo. Då ska vi se, jag startar med 333. Max Eriksson är taggad till tänder nummer 13 med de där gula, vad det nu är för märken på sin kyrkan nummer 13, alltså Anders Olsson. Det är ett ruggigt tempo där framme nu, mina damer och herrar, och in i bergsvängen har vi massor av frågor i kvarten. Eriksson Gash, André Gruber, 9, 10 har vi Patrik Andersson, 11 har vi Erik Mannefeldt Westin, Fredrik Svensson 12, Johan Holmstedt 13, 14 har vi nummer 83, Rickard Karlsson, och Per-Olof Eriksson har vi med nummer 55. Sekunder ner på plats 7. Oj, vad sent han bromsar nu då! Oj, vad sent han bromsar med orange fotkyrkan. Det är väl start nummer 55. Det måste vi lite lista. Per-Olof Eriksson, jag ser såg det från hemma på den Linköpings MS. Eriksson, alltså startar 55, har en 20-start, 20-set.
där fram och ner. Och då ser vi på läktaren att han har ju tänkt precis bakom läktaren också. Så då ser ni varför han faller lite grann i listan, att han har fått en kylstart på sig. Om ni vill ha tältutbildning sen, grabbar, så löser vi det, vet du. Jag har tips på det där på ett mycket bättre sätt sen, så kom upp här. Omkörningstillfället är ju borta i bromsningen i korvskuren. Och där var de som lyckas ta in honom där. Ja, då är det lite trevligt på såg man bara lite app in en orange motorcykel beveva sig. Här har vi Kolsfjord just nu, nummer 93, alltså har vi också en passering i en bromsning in i Kolsfjorden. Vi kör alltså klassen över 1000. Thank you.
än så här att segern är, om inte ditt misstag nu, så blir segern som en liten ask till Max Eriksson. Men platsen André Gruber och Johan Mattisson, där har du frågan om den tredje platsen. De är ju in i Ola, istället är det så. Nummer 54, André Gruber och Ola. Svängen just nu. Max Eriksson alltså tävlar med sina prylar när det blir 33-33. Sen då, här har ni fighterna. André Gruber, han har ju dragit en liten dicka på sig. Han har en dicka ner till trean. Fagerström, Erik Mannefeldt-Westlin, Björn Enghag, Eriksson Gersh, Patrik Andersson och Johan Holmstedt. Här är Tom Eriksson och Fredrik Sjöström. Och samtidigt har vi Max Eriksson. Här är kunde han ta in där. Så ska vi se där när de kommer tillbaka. Erik Mannefeldt-Westlin. Yeah.
Och